I en förbränningsmotor så kommer det en blandning av luft och drivstoff, enten det nu är diesel eller bensin eller gas. Den blandningen kommer in i förbränningskammaren eller cylindern. Blandningen blir så komprimerad och antänt. Antändningen sker enten vid cellantändning på grund av högt tryck eller med hjälp av en tändplugg. Förbränningen den gör att de brenngassen i kammaren, alltså i cylindern, den får högre temperatur och trycket stiger. Det höje trycket det presser stämplen ner. Det drejer igen vevaxlingen runt. Och i den processen där så blir något av den termiska energin, alltså varmen ifrån förbränningen, den blir omdannad till bevägelse, det som kallas för kinetisk energi. Vi benytter den effekten som den roterande vevaxlingen levererar till att göra arbete för oss. För exempel att driva båten framöver eller att producera ström. En förbränningsmotor han klarar bara att omdanna en begränsad del av den kemiska energin i drivstoffet till bevägelsesenergi. En dieselmotor klarar i aller bästa fall att omdanna kanske in till 50%, men för bensin så är det betraktligt lavare virkningsgrad, alltså kanske 35%. Resten av energin den går tappt stort sett som varme. Uppbyggingen på en förbränningsmotor är nog så lik. Vi har gärna en bundpanna där vi har ett oljereservoar, alltså smörolja. Vi har en vannkappa runt cylindern för att köla. Vi har en insugsventil där det tas in luft och eller luft och drivstoff. Du har här en bensinmotor så du har en förgassare. Det har du ju inte på en dieselmotor. Du har ett luftintag gärna med ett filter. Du har en tändplugg, det har du ju normalt sett inte på en dieselmotor. Du har kamaxlingar och kamaxlingarna sin roll det är att de styr ventiler. Vi har allerede sett insugsventilen och där ser vi exosventilen som öppnar för att släppa ut de förbrända gasserna. Vi har ett avgasanlägg eller exos. Du har en cylinder som har foringar runt så att stämplet kan skli upp och ner. Så friktionsfritt som möjligt. Du har en vevstang eller en råde som är det som kopplar stämplet till vevaxlingen. Och så har du till slut vevaxlingen som roterar runt. Och det är den principiella uppbyggingen. Och så skiljer vi om mellan fyrtakt och totakt förbränningsmotorer. En fyrtaktsmotor, namnet kommer av att den virkemåten kan delas in i fyra takter eller fyra slag. Alltså det vill säga är det fyra separata funktioner eftersom stämplet går upp och ner. Och de är en insugstakt. Det vill säga att stämplet går ifrån övre dödpunkt mot nedre dödpunkt och suger med sig luft och drivstoffblandning i detta tillfälle. Eller ren luft för dieselmotorer genom den öppna insugningsventilen. Och vi ser takten tälles på bilden här. Kompressionstakten, det är när stämplet går ifrån nedre dödpunkt mot övre dödpunkt. Den komprimerar lufta eller luft- och drivstoffblandningen i tillfället det är en förgassad bensinmotor. Bägge ventilerna är lucka. Takt 3, det är arbetstakten. Stämplet går från övre dödpunkt mot nedre dödpunkt efter att luft-drivstoffblandningen har blivit antänt. Enten av gnist från tändpluggen vid en bensinmotor eller cellantändning. Och på dieselmotor så sprutas gärna drivstoffblandningen in och cellantänner rätt i det stämplet är på topp. Uansett i arbetstakten så är bägge ventilerna lucka. Och så har du utblåsningstakten. Det är när stämplet går från nedre dödpunkt mot övre dödpunkt och så presses exosen ut genom den öppna exosventilen. Så det är en fyrtaktsförbränningsmotor och de flesta skeppsmotorer på mindre fartyg är ju fyrtaktsmotorer. Alternativet är totaktsförbränningsmotor. Och i motsättning till en fyrtaktsmotor så tänder en totaktor hver gång stämplet är på topp. I en fyrtaktsmotor så såg vi att det tänkte bara annan hver gång stämplet var på topp. Så att i totaktsförbränningsmotorn så har du de följande takterna. Den första det är arbetstakten. När stämplet är i övre dödpunkt då är cylindern fyllt upp med en blandning av luft och gas eller bara luft vid en insprutningsmotor. Rätt för den når toppunktet så blir den här blandningen antänt eller drivstoffet sprutas in vid diesel. Uansett det antändes och det presser stämplet nedover och det utför ett arbete.
Og så har du utblåsningstakten. Når stempelet er halvveis nede, har på en måte gjort mestparten av jobben, så åpnes utblåsningskanalen og eksosen strømmer ut. Altså da slipper man ut det overskytende strøkket. Og vi ser det greit her. Eksosen, den grå, den ryker ut der. Rett etterpå så blir innsugingskanalen åpnet, og du får en ny luft som blåser inn i sylinderen. Og når stempelet da er på tur opp igjen, så stenger det først for innsugingskanalen og rett etterpå for utblåsningskanalen. Når stempelet stenger for begge kanalene, så blir lufta eller gassblandinga i sylinderen den blir komprimert. Og rett før det når toppunktet, så blir den da antent eller det blir sprøyta inn drivstoff. Og den begynner på ny arbeidstakt.